oss in i det andra arkivämnet, och det har vi valt att kalla framtidsprofetior. Och då, när man tittar i arkivet så ofta som jag gör, så hittar man ofta klipp där folk liksom tänker, ja, om framåt så kommer det att se ut så här ungefär. Och det har vi valt att kasta in i denna lilla kategori. Vi börjar med mobiltelefonen, någonting som är en självklarhet. För ett par år sedan så var det inte det naturligtvis då, och då kunde det se ut så här. Att det ligger på disketter, vet du. Ja, ja, men vi kan faxa över det i eftermiddag. Ja då, kan vi göra. Okej då, vi ses efter lunch. Fint, hej då. Ja, Melander. Ja, hej, det är Åke. Ja, tjena, Åke. Skål. Ja, skål. Den satt du. Ja, den satt fint. Du, nu har jag ändå hållit på tråden, du. Mm. Kan du skicka mig saltet? Ja, okej. Okay, jag ska se vad jag kan göra. Vi ses. Okej. Hej. Hej då. Framtidsprofetier, de hade ju inte så fel. Det är ju nästan så det ser ut i varje sittning som man har nu egentligen.